ledsen alltså att inte illen Göran kunde komma med. Han kunde supa han. Men det går, jag orkar inte med honom. Alltså. Man vaknar upp mitt i nätterna, vet du. Hör hur det tasslar och tisslar. Man försöker lokalisera var kommer detta ifrån. Öppnar skafferiet. Ligger Göran där. Hånglar med en fullkornslimpa. Alltid omkullvält och jävla rör. Han blir fruntimmes tokig. Så jag tog Göran till kolmånen. Pekade på en illerhona. Där har du grejen. Så. Vad gör Göran då? Vad gör Göran då? Har han spannat in en giraffhona? Och han in innanför stängseln där och på den där giraffhorn. Nej, jag skäms. Jag står där bland en massa människor med lilla kopplet i handen. Och han på henne och upp för den där halsen där. Och ner och så upp igen som en jävla jojo, vet du. Nej, jag visste upp och ner. Han skulle ju pussas också, vet du. Så nu har de tagit hand om... tagit hand, han sitter på torken. Sen, jag har tjackat i orm sen, vet du. Ja, huggorm. Sån där Ulrik. Fyra dagar så dog den. Jaså? Sån där förgiftning, vet du. Bet sig i tungan så var det kört.